Hej välkommen tillbaka, det är jag som heter Nick Agrian. Den här genomgången så går jag igenom hela avsnittet potenser och potensekvationer. Det ingår i 2,4 i matematik 5000 matematik 2 c 2 Så häng med! I en annan video så gick jag igenom alla uh, potenslagar så om ni vill Titta på den så välkommen. När jag ska läsa några. Hur kan man säga en en potens? Nästan alla tal är en potens. Nej, inte nästan. Alla tal är en potens. Till exempel har vi A. Det är exakt samma att säga 1 multiplicerat med A och höjt till A. Och även 1 till exempel är samma sak som a upphöjt till 0. Så allt är en potens. Och hur löser man en potensekvation? Ska vi kolla på några exempel. Här har de använt uh, förenkla med potenslagarna. Så ska vi titta a först. Så Det finns en potenslag som heter så här. a upphöjt till x multiplicerat med a upphöjt till i. Så länge de är samma bas så kan vi addera Exponenterna. Så har vi x upphöjt till 13 och multiplicerar vi x upphöjt till negativ 6 så har vi samma bas, så 13 adderar med negativ 6 så får vi, det här är addition, inte 4, det ser ut som 4. Så har vi x upphöjt till, vad blir det, 7. Vi tittar på b. Det finns en lag som säger så här, y är lika med... En, förlåt. Så när jag säger så här, a upphöjt till x dividerat med a upphöjt till y, så länge de har samma bas, så ni kan subtrahera eh, exponenterna, så har vi y upphöjt till 14 subtrahera med 10, så har vi y upphöjt till 4. Vi tittar på C. Eh, det finns en lag som gör så här. A upphöjt till X och upphöjt till I. Om de är upphöjt till båda så har de A upphöjt till X, I. Jag multiplicerar bara. Så har vi B upphöjt till 5 och upphöjt till negativ 2 är vi negativ 10. Alltså fem multiplicerat med negativt tio. Så vi tittar på D. Här har vi, det samma, samma, men vi har en, en, en lag som säger så här A, B upphöjt till X är A upphöjt till X, B upphöjt till X. Så vi tar båda den där, lika med. Kanske det är bra om jag skriver vad jag gör, D. X upphöjt till 4 upphöjt till 3. Så har vi 2. Om vi följer den här lagen och då så har vi 2 upphöjt till 3 multiplicerat med X upphöjt till 4 multiplicerat med 3. Så har vi 8 X upphöjt till 12. I e. Vi ska se vilken log vi ska vi använda. och Det finns en log som heter A12 upphöjt till 0 är lika med 1. Hela tiden så, det spelar ingen roll vad det, vad det handlar om. Så om vi tittar på I nu då, här nu. 1 plus 1 plus 1 är 3. Alla är upphöjt till 0. Så vi kan inte göra mer. Och den här, vi har i F, F nu då skriver här. Vi har en lag som säger att a upphöjt till negativ x är lika med 1 eh, dividerat med a upphöjt till x. Så om jag 2 upphöjt till negativt 3, det är samma sak att säga att 1 dividerat med 2 upphöjt till positiv 3 den här gången, så en åttondel. Eller vill ni använda decimaler så 0, hälften av en fjärdedel som är 0,25 så, 12, så 12,5 så 125. Vi tittar om vi kan hitta mer. Det är samma där. Okej, okay, den här. Bestämmer tre värdesiffror den positiva roten till ekvationen, den här. Eh, jag ska lösa i två olika sätt som mina elever använder. 25. Mina elever använder så här. Rutan, sjätte rutan ur säger så De tar varandra, så har vi x är lika med. Sjätte rutan ur menar jag. Sjätte rutan ur 25. Jag skulle visa min, min skärm också. De gör så här. Sjätte rutan ur, 6 först skriver de. Shift och den där till. Så ser ni den här x nu då. Den, den, din miniräknare, om du har Casio fx9750 läser att den där x är 6. Och Sen skriver du 25. Så får du trevärde siffror så 1,71 då. Så skriver du x är ungefär 1,70 men i er bok så har de använt även den här sättet att räkna. Det här sättet att räkna. Så till exempel x upphöjt till 6 eller lika med 25. Så använder man att min vill jag ha x bara upphöjt till 1. Så jag måste multiplicera exponenten med en sjättedel båda led, allting som man gör med eh, ena leden gör man till andra leden också. Så får man 6 delar istället. Så får man x upphöjt till 1 som är x. Och hur man gör det i min räknare så gör man så här. visa visar min skärm också. Så har jag 25 upphöjt till jag brukar göra så här, 1 dividerat med 6. Kom ihåg parentesen. Därför att om ni har gjort det här, 1 dividerat med 6, så får ni inte samma svar. Det blir fel. Okej, okay. kom ihåg parentesen om ni använder på det här sättet. Och ni får exakt samma. Ni får använda vad ni tycker att det är bäst för er. Okej, okay. den här nu då. Så x. Vad heter den? 1,47. Rutan ur. 47. Så gör vi också där. 5,75. 1,47. Eller? X upphöjt till. Nej, upphöjt till, förlåt. 1,47. Upphöjt till. N dividerat med 1,47 är lika med 5,75 upphöjt till en dividerat med 1,47. Min miniräknare ska inte visa min 5,75 upphöjt till en dividerat med 1,47. 3,29. Så x fick jag x är lika med 3,29. Så lycka till med potenser och potenssekvationer och vi hoppas att vi ses med de uppgifterna som ni har svårt med. Men jag ska lösa alla uppgifter. Och. Ja. Och, om, men det är jättebra om ni löser dem först innan ni tittar på mina äh, lösningar då. Det ger mycket mer än att ni tittar direkt. Här är det bra?